came walking down the stream, rest his body from the heat. He said there's no one here around. God morgon, god morgon. Klockan är 7:15 och jag har precis vaknat. Ska klippa ungarna och förbereda dem inför dagis och fritids. Tänkte jag skulle försöka vlogga då, men jag vet inte riktigt vad jag ska hitta på. Så att ni kommer bara få hänga med mig, så får vi se om det ens blir någon vlogg utav det här materialet. Men ja, här sitter ungarna i alla fall. Hallå gubben. Hej hej. Är du trött? Ja. Det blir ju så ibland. Du då Noah? Man came walking down the street, rest his body from the heat. He said there's no one here around that can heal my broken heart. Then he told me all the things I wish I didn't really hear. I had a lovely little son. He used to look up on the stars. He used to look at me and say, I wanna fly that high someday. He was a dreamer of his own. Always walked at school alone. I should've known when darkness came. Klockan är nu 9 och jag har varit inne på Statoil för att köpa lite frukost. Jag börjar bli lite hungrig, så att det fick bli det här. 2 bananer, en jävla macka och apelsindricka. Så jag tänkte att vi skulle köra och ställa oss någonstans nu och käka det här. Jag måste bara visa i det här stället alltså. Det är så jävla fint. Kalmar hamn, alltså på riktigt. Sen där borta ser ni Kalmar slott. Jag ska se. Där borta har ni Kalmar slott. Men jag tycker det är så jävla fint. Och sen det här tillhör Kalmar slott. Det är skyddsrum och grejer där ute på den ön. Så ja, riktigt jävla gött alltså. Riktigt jävla nice. Man blir så harmonisk här. Jag hoppas inte ni hör min zoom att den jobbar hela tiden. Skitsamma. Här i alla fall har ni Kalmar slott nu. Det är ju jävligt fint. Det är kul att vara där inne med faktiskt, det är en intressant historia. Men ja, nu ska jag i alla fall käka tänkte jag. Sen får vi se vad vi hittar på. Inte så där jättefint väder heller. Jag trodde det skulle spricka upp kanske. Men kolla här, fan vill han då? Vad vill han liksom, vad vill han? Kaxig jävel.
Är det bara jag eller blir man inte lugn av sånt här? Ni vet, man sitter och tittar på vatten och bara tar det lugnt. Eller? Fan vad zoomen jobbar. Eller autofokusen menar jag, förlåt. Hör ni det? Jag vet fan inte. Klockan är bara 9:30. Det är liksom, jag vet inte om det här kanske inte blir så kul vlogg idag. Men jag gör liksom inte så mycket. Kan inte skriva här nedanför. Tycker ni det är kul att se såna här dagar där jag gör lite allt möjligt? Alltså för vissa dagar gör jag ju mer än andra. Nu kommer solen fram också. Men vissa dagar gör jag ju mer än andra. Och idag händer det inte sådär jättemycket. Och sen när man är på skolan så tycker jag bara det är jävligt pinsamt att filma. Faktiskt. Alltså det här är en båt som jag bara måste visa er. Ser ni den här? Den har stått tom så jävla länge. Och jag har alltid sagt det till min fru bara. Den skulle man seriöst köpa. Vet ni varför? För att om man köper den, så gör man i ordning den till en sån här cool partybåt. Ni vet, drinkar, mat och lite annat. Jag menar, det är både inneplats och ute. Och sen ska man ha så här plast, inte Hawaii-tema, men vad fan ska jag säga? Ja, men få lite så här utländskt. Halmtak uppe där, kanske lite discolampor och grejer. Ni ska få se här. Tänk er allvarligt talat att sitta här uppe en varm sommarkväll och sen på taket där. Det här. Där sätter klär man ju med fejkväxter då så att det blir lite så här Hawaii-stuk. Och sen lite partyljusslingor och grejer. Och där inne har man ju baren då ju. Sen måste man montera en bänk på utsidan där. Så att folk kan beställa i den lilla gluggen. Rikemansområde deluxe, va? Från det här hållet kanske jag kan visa er lite bättre. Sen är det liksom en liten kanal. Och sen har man balkongen över där. Jävligt nice alltså. Nu har jag varit inne på Jula. Ni fick inte följa med in dit. För att jag kände att jag ville gå och titta lite själv. Om det nu är så att jag skulle ha hittat någonting. Jag hittade lite grejer där inne. Fan, de har ju lite utförsäljning och så här för att de ska flytta ifrån denna lokalen till en annan. Och då pallar de väl inte ta med sig allting. Så jag hittade så här. Ja, men ni vet, som uteservering är allt. Jag håller pizzerior och såna här UV-lampor som lyser. Och lockar till sig knott. Alltså stora såna lampor hade de med upphängning och alltihopa då. 50 spänn. Det är fan billigt alltså. För jag lovar att de kostar lätt 250 annars. De sålde massor med andra grejer där inne för jävligt billigt. Alltså en kupévärmare. Som går då, ja, den hade tre olika lägen. Dels var det timer enligt, eller efter temperatur. Och sen var det ju vanligt läge då. Samma sak där, skitbilligt då jämfört med vad den egentligen skulle kosta. Men sen blir man ändå så här, man går där, så blir man snål och så tänker man, fan, behöver jag verkligen det här? Jag menar, jag kan ju skrapa bilrutan. Men visst, det hade varit gött att sätta sig i en varm bil. Det är... Nu kanske ni inte bryr er för 5 öre, men det här är mitt gamla jobb. Då är det lite gött att jobba där faktiskt. Kvällsskift.
Den här vill jag ha. Den. 1290. Ska alltid finnas en jävla massa grejer som man vill ha på Netonet. Så jävla skit i min bil är alltså. Som sagt, det ska alltid finnas massor med grejer man vill ha på Netonet. Jag hittade ett objektiv nu till den här kameran. Det stod att det var supersnabb autofokus. Vad fan har jag gjort här? Supersnabb autofokus. Men det är väl ganska bra fokus på detta, eller? Har jag fått någon ordning på det tycker ni? Jag är så dålig människa. Jag tog inte med mig kameran in här nu när jag var och handlade. Jag tänkte bara jag skulle visa liksom vad jag handlade för någonting. Vi tar med den här coola kepsen. Det är snart sommar och grejer och sådär va. Midsommar och ja, men det är mycket man ska åka iväg på om man vill vara fin. Så jag gjorde som så här nu, att jag tog och skaffade mig en liten party hat. Va? Vem vill inte ha en sån här hatt? På riktigt. Så den här köpte jag. Hatt. Tycker det är lite gutt att ha hatt. Tyvärr så är det inte många människor som fattar det. Köpte även skor. Vita, helvita dojs. Inget krusidulligt och knussligt. Nu ringer min telefon också. Hallå? Hej, det var min fru. Vad var vi för någonstans? Jo, just det. Bara helt vanliga vita skor. I storlek 44. Så är det. Frågan är om man ska ha kepsen eller sin snygga hat på sig. Vi kör kepsen på oss. Det är faktiskt inte riktigt sommar än. Nu ska vi tanka i alla fall. Att jag skulle sitta här och äta. Men jag vet inte om man får vara där nere. Det hade liksom varit kul att sitta och titta på om det är flygplan så att säga när man men jag vet inte om man får vara här nere. Det kanske bara är så här. Här får man bara vara när man är Syab barn. Titta, här står en lastbil. Syab. Det här för jävla. Här vill jag inte vara. Är det någon som känner den där människan eller? Shout out till den i såna fall. Ja, tralla. Jag har hittat ett myskoställe. Kolla. Jag har hittat brandkårens övningsplats. Brandkåren körde just iväg ut där på fältet. Jo då. Här övar de. Det hade jag faktiskt ingen aning om. Jag känner att jag är tvungen att gömma kameran.
Det kom en brandman där. Lugna ner dig nu! Fan, släck branden istället för att glo på mig när jag äter mat. Va? Du får väl för fan äta mat nu då, släck det där, din jävla toffel. Och imorgon ska jag köra lastbil. Brum, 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 brum. Alltså, kan ni inte skriva här nere i kommentarerna vad ni tycker nu? Gällande kameran och sådär. Hur tycker ni? Nu tar över hus i helvetet. Vad ska du med den julastan nu då? Ja. Nej, men skriv här nere vad ni tycker om mina vloggar. Och framförallt att tycker ni om ljudet och bilden här när jag filmar med den här kameran. Kan du fokusera eller? Ditt sprutlude. Oh, så får man inte säga. Ja, men så här är det. Jag tänker lite så här. Klockan är ju... Vad är klockan? 5! Och nu är man hemma och ni ser här hur man ser ut i håret. Och man är helt jävla... Jag är så jävla trött på eftermiddagarna. Men, det var inte det jag skulle säga. Kolla här förresten vad jag hittade innan. Den här är häftig. Är det någon som vet vad detta är? Där, nu sätter jag på autofokus igen då. Fan. Är det någon som vet vad detta är? Den här har jag haft sedan jag var liten. Jag hittade massor med såna här ute. Och jag har liksom aldrig riktigt kommit underfull med vad det är egentligen eller vad det heter. Så är det någon som vet det så får ni gärna informera. Hur fan ska man få fokus? Jag är så jävla dålig på sånt här. Skitsamma då. Har det gött. Och här på golvet ligger en utav våra vakthundar. Bing! Det är så jävla bra att ha vakthund alltså. Och sen ligger den andra ute här. I tv-rummet. Där ligger hon. Ja. Jag ska snart hämta dottern också. Hon är hos en kompis. Sen tror jag inte det händer så mycket mer idag faktiskt. Nej, jag tackar för mig nu. Ni får ha det så bra. Gilla videon. Kommentera här nedanför om ni har någon kul idé. Annars så syns vi i nästa vlogg. Simma lugnt.